Jag befinner mig längre ner i den här flodfåran. Bredvid mig finns en stor stenhög. När jag säger kör, så har ni exakt 30 minuter på er att ta er hit och resa ert eget monument. Den av er som bygger det högsta monumentet är klar för den sista vandringen. Och kom ihåg, den här tävlingen vinner ni definitivt med det ni har inne i skallen. Jag räknar ner. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Det blixtrar ju verkligen om oss alla. Smack så springer vi som tokar. På en jättebra start. Kommer först ner till vattnet. Sen är det ju bara att tugga på i vattnet.